Okej, okay. Vi ska nu visa hur man kan skapa sig parametriseringar. Och vi börjar med linjesegmenten då. Så att vi, i princip så har vi då det komplexa talplanet igen då. Där. Och sen har vi två punkter. En som jag kallar för W1 och sen kan jag ha en W2. Och så ska vi ha ett linjesegment då från den ena till den andra punkten, från W1 till W2. Och så ska vi när vi startar ska vi vara i W och när vi slutar ska vi vara i W2 här. Och det finns en allmän sak som är väldigt bra att använda, och det är så kallad konvex kombination. Så det här är en sån här standardkunskap som man behöver, som vi behöver här då. Så den här konvexkombinationen, den ger oss parametrisering och vi kan kalla den här, vi ska ha den här gamma i kurvsegmentet där. Gamma. Så att parametrisering då, det är gamma av t, den ger oss från t-intervallet 0-1 till den här gamma kurvan. Här uppe kallade jag själva punktmängden för gamma då. Och parametriseringen kallar jag för gamma t då. Och då gör man så här. Alltså att gamma av t här är lika med första punkten gånger 1 minus t plus andra punkten gånger t. Och that's it. Det är liksom, sätter jag in nollan här. Och så kommer det stå, så kommer den här biten försvinna va? Och då står det, här blir det ju bara 1 då, så det blir W1. Och gamma av 1 är lika med, då blir den här parentesen blir 0 och W1 försvinner och det här blir precis W2. Och när man varierar från 0 till 1 så kommer man passera alla de här punkterna emellan. Det är en konvex kombination och det här är jätteanvändbart. Det kommer vi använda en hel del då. Så vi kan ta exempel här då. Så tänk oss att vi ska parametrisera en liten snutt på reella axeln från 3 till 7 kanske. Och så vill vi ha den här biten då. Och då har vi gamma av t. Den första punkten är ju 3 då. Så det är 3 gånger 1 minus t plus 7 gånger t. Och så kan vi snygga till. Det kommer ju stå 7t här och vi är 3 minus 3t. Så det står 7t minus 3t. Det står 4t plus 3. Och då kan vi testa här. Sätter vi in nollan. Ja, då står det bara 3 där. Och sätter vi in ettan. Ja, då står det 7. Och det funkar lika bra om vi tar andra punkter. Om vi tar 1 plus i här och så har vi 3 plus 2i här borta. Så ska vi gå från, nu ska vi gå från 3 plus 2i till 1 plus i. Sådär. Och då är det bara använda oss av våran konvexkombination. Den första punkten är, det är 3 plus 2i gånger 1 minus t. Och så är det plus
Den andra är 1 plus i gånger t. Och räknar vi på här så kommer det bli 3 plus 2i plus minus 2 minus i t. Och om man noterar här så i princip så står det startpunkten plus skillnads, om vi tänker det här som skillnaden som en vektor, va? Där det är skillnaden mellan slutpunkter och begynnelsepunkt. Det är det som är det här. Minus 2 minus i. Så gånger t. Startpunkten och så skillnaden gånger t. Det hade vi kunnat se här också. Om vi hade räknat på här så hade vi kunnat få w1 är startpunkten. Och så står det minus t w1. Och då kommer det stå plus w2 minus w1 t. Och det är samma här då. Så det som står framför t, det är skillnaden mellan 7 och 3 där då. Så det är så man parametriserar räta linjesegment. Kurviga saker, då får man göra någonting annat. Men för räta så är det här den smidigaste sättet då.